Så där har vi fått in det andra hitet. 15-åringarna i 400 meter fri sin pojkar. Och vilka har vi där på bana 1? Där ser vi från Karlstad David Albringer. Och på bana 2 ifrån Järfälla Elias Fröde. På bana 3 ifrån Visby har vi Linus Karl. På bana 4 ser vi ifrån Järfälla med den snabbaste försökssimningen 4.14 och 56. Han heter Robin Hansson. Och på bana 5 ifrån sin klubb Neptun Oliver Ren. Bana 6 ifrån Karlstad har vi Johan Rydahl. Bana 7 ifrån Anderstorp William Kerman. Och bana 8 ifrån Helsingborg där simmar Viktor Åberg. I denna final 400 meter frisim för åldersklassen 15 år. Och där har vi vattnet i den andra finalen för kvällen. Och snabbast i försöken har ni som alltid på bana nummer 4. Det var Robin Hansson som vi berättade. Hade tiden 4.14.56. Näst snabbast på en silverplats ifrån tidigare idag har vi Oliver Ren. 4.18.80. Och 800 delar därefter Linus Karl. 4.18.88. Så på pappret kommer det bli en väldigt spännande kamp om silver och brons. Men när vi jämför då med tiderna från i försöken så är det en ganska klar ledning för Robin Hansson. Men det är nu ikväll som det kommer att avgöras. Det här gäller att visa vem som har det bästa sättet att simma 400 meter frisim på. Och en som går ut ganska starkt från början, det är Robin Hansson, 27.60. Andra platsen, Johan Rydahl, 500 delar efter Hansson. Och sen på tredje platsen, Linus Karl, 28.32. Stark öppning alltså av Johan Rydahl som har bestämt sig för att jaga Robin. Vi har en tredje plats också vid 100 meters passering. Linus Karl från Visby, 59.35. 58.22 för Robin och 58.32. Tiondelen alltså som skiljer Johan och Robin. Johan Rydahl på andra plats. Och det är en klart mer aggressiv öppning vi ser här ikväll. I morse hade Hansson 1.01.00 på sin första hundring. Och för andra placerade Rydahl hade vi en simning ifrån försöken på 1.00.24. Så att de går ut hårdare. Får vi se hur länge det här kan hålla i sig. De har ju kamperat ihop tidigare. Och vi såg dem bland annat i Göteborg under Sumsim i kortbana bli etta och tvåa på den här distansen. Då var det Hansson som segrade för Rydahl. Och ja, vi får se vad som landar här ikväll. Det är alltid spännande med längre distanser där det kan bölja lite framåt och tillbaka. Men nu är det väl ganska tydligt att Robin Hansson försöker dra ifrån från det övriga fältet upp mot halva loppet. Halvvägs alltså passering för Robin Hansson, 2.00.61. Vi har Oliver Ren inne på en andra plats, 2.04.53. Och Johan Rydahl, 3.204.92. Hur står sig de här tiderna med förmiddagen? Jo, de står sig bra mot fördagens simningar. Då hade Hansson 2.04.88, så en klart snabbare simning här. Och även en klart snabbare simning när vi jämför med hans personbästa som vi hämtar från Swim Open. Då hade han en öppning på 2.02.79. Så att det här ser väldigt lovande ut för Robin Hansson. Och med hjälp från kanten och för honom och de övriga så kan vi få till ett par riktigt härliga simningar här på 400 meter frisim. Just nu så jagas han närmast ut av Oliver Ren på andra platsen och Linus Karl på en tredje. Och 50 tider, det kan ni följa uppe på tavlan. Och snart ska vi ge er den tredje hundringen utav fyra i detta lopp. 10 meter kvar till passering 300 meter för Robin. Vänder på en tid av 3.05.01 och försprånget ner till Oliver Ren på andra plats. Cirka 5 sekunder, lite drygt nästan 6 sekunder. Och på tredje plats Johan Rydahl Karlstad 3.12.94. Johan en hundradel före fyran i loppet Linus Karl. Så det är en tajt strid om tredje platsen. Första och andra platsen ser än så länge ganska bekväma ut för både Robin och Oliver. Snart bara 50 meter kvar.
Sista 50 har vi gått in på och Robin Hansson, han har ju det här i en liten ask, ett nytt guld på ingång. Och när vi jämförde vid 300 då hade han tappat lite på sitt personbästa. Han hade fortsatt 5/10 till godo, så att jag tycker tillsammans från kanten kan vi nu ge honom lite extra energi. Vi har snart bara 15 meter kvar och det övriga fältet närmar sig där bakom. Upp mot mål har vi hela gänget i detta 400 meters lopp och det är klart vem som blir etta, det är ganska klart vem som blir tvåa. Men där kommer då också även Johan Rydahl tillbaka. Robin Hansson, han vinner och gör det på tiden 4:06.74. Upp mot andra platsen så trodde vi att vi skulle kunna få till en liten fight, men det var Oliver Rehn som höll undan hela vägen fram, 4:15.42. Och sen hade vi 5/10 därefter Johan Rydahl, 4:15.92 in på en tredje plats. Då har vi alla simmar i mål. Vi avvaktar resultaten så att de är godkända och klara. Sen har ni en resultatlista för denna åldersklass där vi ser att den svenska ungdomsmästaren heter Robin Hansson. Han vinner för Oliver Rehn och Johan Rydahl på en tredje plats. Och med detta gör vi oss nu klara för den sista finalen på 400 meter frisim. Etteplan är grensponsorerna och det är dags för att se finalen för åldersklassen 16-17 år.